Till ett introduktionsprogram kan du söka som saknar ämnen ifrån grundskolan och behöver läsa upp dessa. När du är klar med introduktionsprogrammet hos oss så kan du söka vidare till ett nationellt program inom gymnasiet eller gå vidare inom en vuxenutbildning som till exempel komvux eller folkhögskola. Språkintroduktionen, det är för dig som är nyanländ i Sverige och behöver läsa svenska som andraspråk men även saknar andra ämnen från grundskolan. Vi har även ett program som heter yrkesintroduktion och där läser du även grundskolans ämnen som du saknar men i kombination med kurser från yrkesprogrammen så att du väljer en inriktning beroende på vad du är intresserad av. Vill du mycket med bilar så har vi yrkesintroduktion mot fordon där du får kurser från det nationella programmet på fordon och läser dem i kombination med dina grundskolekurser. Och då kommer du också klara dina ämnen bättre och kunna ta dig vidare.